Hej och välkomna till Kreativa rum. Vad händer när bibliotek och slöjd möts? Jag heter Anna Persson och jobbar som biblioteksutvecklare i Blekinge Kronoberg. Kreativa rum är ett projekt som biblioteksutveckling driver tillsammans med slöjd i Blekinge och hemslöjden i Kronoberg. Här handlar det om att skapa kreativa och läsfrämjande platser med hjälp av återbruk, att ha en medborgarmedverkan och ett fokus på barn och unga. Och det här kan vi göra genom att vi har fått medel från Kulturrådet och från Region Blekinge och Region Kronoberg. De involverade biblioteken är 7 stycken och de finns runt om i Blekinge och Kronoberg. Vi har framförallt satsat på små bibliotek, filialer och närbibliotek. Så här ser det ut på många ställen när vi kommer ut till biblioteken ute i landet och även utomlands. Else, en av våra slöjdare, hon ställde en fråga till mig efter när vi varit ute på några bibliotek och sa: måste alla bibliotek köpa möbler på samma ställe? Och i nästa fråga kom snabbt: finns det en mall för hur man ställer upp biblioteken? Och det vet vi ju alla att så är det inte, men man skulle kunna tro det. Vi har börjat med att ha workshops med personal, med besökare och framförallt med barnen. Där de har fått skissa fram sina drömbibliotek och vi har tagit reda på mer om samhället runt omkring det biblioteket vi ska jobba med. Under tiden vi har varit i projekten så har barn och vuxna fått vara med och skapa olika delar till sitt nya bibliotek. Här ser vi hur lokalsamhället har kommit in på biblioteket. Till vänster så ser vi en ljuskrona gjord av vasen Dag som Skrus glasbruk gör till Svensk Tenn. Till höger så ser vi en bänk gjord av en gammal vävstol och den finns i Markaryd, för i Markaryd hade man en gång i tiden en vävskedsfabrik. Nu ska jag visa några exempel på det arbete som vi har gjort. Här är bilder från Hjorthöjdens bibliotek som är en kombinerad fritidsgård och bibliotek. Tidigare möttes man av en biblioteksdisk så fort man kom in om dörren och idag så möts du av en yta där du kan sitta och spela eller läsa. Det gamla skaparrummet har blivit ett rum för de små barnen. Här tänker vi extra mycket på att se till att ha mjuka mattor så barnen kan krypa runt på golvet. Att skapa sittplatser, att sitta och läsa i och att hänga överhuvudtaget. Det här gör att förskolorna kommer mycket och gärna till biblioteket idag. Här har vi plockat ut det kreativa bordet i biblioteket. Det gör att man här kan då sitta och skapa på dagarna och också slöjden har någonstans att komma till och ha sina workshops. Här ser vi bilder från Skrus bibliotek. I detta fall så har vi bytt plats på de vuxna och barn. För det är ju så att de flesta bibliotek har inskrivit att barn är den prioriterade målgruppen. Men hur ser vi det när vi kommer in på biblioteket? Här ser man hur bra det blev när vi bytte plats på rummen. Barnen har idag en möjlighet att komma hit med en hel klass. Man kan sitta och läsa tillsammans eller var för sig. Det finns också en koja till höger i bild. Och det är ett önskemål som vi har fått på alla ställen som vi har varit att barnen vill ha ett kryp in. Här är bilder från Hellaryds bibliotek. Någonting som har hänt på nästan alla bibliotek vi har varit det är att när vi har kommit så har kommunen eller Folkets husföreningar eller vem som äger lokalen samtidigt passat på att måla om och göra fint. Och vad färg kan göra syns tydligt på denna bild. Här ser vi exempel på slöjdarnas kreativitet. Här är det en byrå som har fått en förändrad användning. Vi ser också hur enkelt man kan förändra en bokhylla genom att bara måla överste hyllplanet och sätta lite guldiga knoppar ovanpå. Det har varit jättespännande att jobba tillsammans, slöjd och bibliotek. Inte enkelt alla gånger, men att få någon annan som kommer in och ser på vår verksamhet med nya ögon. Det är bara skoj och det rekommenderar jag för alla. Ja, vad händer då sen? Jo, vi ser att skolan börjar använda biblioteket mer. Besökarna, de stannar längre. Kreativiteten ökar. Både att slöjden kan komma dit och ha aktiviteter, men även att det startar upp
stickcaféer och så vidare. Ett par av våra bibliotek har blivit mer öppna, vilket ger att det är en helt ny tillgänglighet till det biblioteket. Och vi ser också att fler bibliotek vill vara med och ta efter i det här konceptet, och det gläder oss väldigt mycket. Undrar ni något så ta gärna kontakt med mig eller mina slöjdkollegor Elin, Elsa och Magnus. Tack för att ni har lyssnat.